Och nu kommer ett stycke som heter Yttersti. Yttersti ligger högt uppe i mina gamla hemtrakter. Då säger man liksom när någonting ligger väldigt långt, långt, långt borta. Det ligger ytterst. Och det är ett ställe som heter Yttersti. Ja, precis. Nu är vi ut. Det här börjar ju likt, men då får man ju dra liksom 10 mil till in i skogen om man ska hamna ytterst i. Man brukar säga att norrlänningar är lite sådär, ja, lite tystlåtna och hänger med sådär, ja, talar på inandning och sådär. Men det finns en enorm glädje och positivitet där uppe. Och den här låten har jag tillägnat den i ytterst i. Den kommer här. Jag tycker det är häftigt att spela det. Jag tycker det är roligt att lira all sorts musik som är bra. Sen vad man kallar den för, bra musik är ju bra musik oavsett genre på något sätt. Och det är mer hur man spelar det så där som avgör, tycker jag. Det gör det intressant. Jag spelar lika gärna liksom med singer-songwriters och liksom, pop eller vad som helst. Men det är klart att det är jävligt kul att spela i Fusion med Stefan och Patrik och Rafael och de här killarna. Det är grymt roligt. Det är en pojkdröm. Spela Fusion idag känner jag som en väldigt inspirerande, rolig grej. Jag växte upp med det på 70- och 80-talet och sen försvann väl Fusion lite. Men nu börjar det bli aktuellt igen med hjälp av bland annat DJs och rappare som samplar gamla sköna Fusion-grejer. Så att, ja, då får de gamla Fusion-låtarna komma fram igen. Här i Stockholm eller i Sverige är lättare att träffa andra kulturers musiker.
Så här träffar man musiker från hela världen. Och är man... om man är öppen för det, så är det väldigt spännande att lära känna och samarbeta med andra musiker från andra kulturer. Tror jag vid 2014 eller något sånt där, att den här längtan tillbaks till den här lekfullheten och kreativiteten som vi hade på 70-talet, den började liksom knacka på dörren lite grann. Och ja, då började vi jobba med det här gänget då, som blev The Gift Band så småningom. Det heter The Gift för att det, jag tycker det är en gåva att få hålla på med det här. Och det är en gåva att ge den här musiken till vår publik. The Gift. Och alla som är med i det här projektet har ju anknytning till den frihet och energi som var på 70-talet. Rafael Sida, Patrik Boman, Johan Hasselqvist, Stefan Nilsson, The Gift.